Med mig idag har jag en kvinna som har skrivit en bok om ett viktigt ämne. Och generellt har vi böcker med viktiga ämnen i den här månaden. Vi kom fram till igår att vi hade ganska tunga ämnen. Men vi kom också på att alla böcker slutar med ljus. Och när det slutar med ljus så går det bra, eller hur? Så vi vill gärna lyfta människor som haft det jobbigt också och visa att det går att komma vidare i livet och ändå nå ljuset. Och vi har ytterligare ett ämne som är väldigt aktuellt och väldigt viktigt och väldigt typiskt för Sverige. Så jag hälsar dig välkommen och du ska själv presentera dig, tala om vem du är, vad du jobbar med och lite om din bok. Så varsågod. Tack. Madeleine Strandberg heter jag. Jag är från Göteborg. Jag är socionom till vardags. Jag har jobbat inom socialtjänsten i drygt 7 år. Och jag har skrivit boken Förmögenheten, ensamhet i sällskap. Som bygger på två huvudkaraktärer som heter Mike och Miles. Som bor ensamma i varsin lägenhet i en trappuppgång. Och blir vänner trots att det skiljer ungefär 50 år mellan dem. Och de pratar mycket om ensamhet och vad det har gjort med dem och vad det gör med dem. Och filosoferar lite kring vad det gör med andra också. Och tillsammans så startar de ett projekt för att försöka minska ensamheten, om man vill. Miley och Maiken. Maiken, hon levde ett ganska glassigt liv. Och hade det väldigt förspänt ekonomiskt. Men det hände någonting där som gjorde att hennes liv förändrades radikalt. Vill du berätta vad som hände utan att vi avgör allt för mycket av boken? Ja, hon kom på sin man med en annan kvinna i sängen. Så hon fick flytta helt enkelt. Och eftersom hon då tidigare varit luxhustru så får hon helt enkelt också börja om verkligen från botten. Så hon hade tur att hon också fick köpa en lägenhet som hon kunde bo i framåt. Så hon fick börja ett helt nytt liv och det vet man kanske vad det vill säga eller kan sätta sig in i vad det vill säga att lämna en socialgrupp också. Att man har tillhört en högre skikt i samhället och så får man helt plötsligt börja med något man kanske inte har gjort på många år. Börja leta efter arbete, hitta nya vänner. Så hon ställs inför en stor utmaning och i den här utmaningen så träffar hon på då Miles. Hur träffas de? Det blir så här att Maiken, hon köper lägenheten i samma uppgång som Miles bor i. Och det hela börjar egentligen med att de hälsar på varandra i trappuppgången. Och ganska snart så inser Miles då, som är den äldre, att ja, men jag ska nog prata lite med Maiken. Hon känns lite ensam. Och det gör jag med, för hon är änka. Och det börjar helt enkelt med att de knackar på dörren sen och tar en liten kopp kaffe. Och sen så är Miles väldigt duktig på att laga mat och det är inte Maiken. Så hon ska lära henne att laga mat helt enkelt också. Så det är så det börjar. Så det är Miles matkultur som för dem samman från första början. Att ha haft hushållerskor som har lagat all mat och skött allting och bara sätta sig vid bordet och helt plötsligt ska man efter många år börja laga egen mat. Det kanske inte alltid är det lättaste även om man är en kvinna i sin 30-årsålder. De kommer varandra väldigt nära, det är väldigt intressant och man får följa två karaktärer. Kommer de in på livet, man får följa dem lite var och en så här. Deras tankar, idéer, hur de känner kring livet och så. Och de inser ju att det är inte bara vi som är ensamma. Det är jättemånga människor som är ensamma. Hur många i det här huset är ensamma? Och så kommer nästa fråga, vill man vara ensam? Är det ett val? Eller är det ofrivillig ensamhet? För det är två olika typer av saker, eller hur? Så vi ska inte avslöja vad de gör, men de kommer på en väldigt smart idé som får ett fantastiskt bra resultat och som väldigt, väldigt många är nöjda. Och jag vet också, Madeleine, i ditt arbete har du träffat på många människor som känner sig ensamma. Och jag vet att du har forskat lite också kring hur det ser ut i Sverige. Och det pratade du om på föreläsningen. Men jag tycker du får gärna berätta lite grann om det här. Hur ser det ut i Sverige? Och ska vi fundera på varför ser det ut så just hos oss? Så berätta lite om hur det ser ut med statistik och så när det gäller ensamhet.
Men det är så här att i Sverige har vi, om inte den största, så bland den största andelen ensamhushåll i hela världen. Och det är så mycket som en tredjedel som bor ensamma. Och de flesta är äldre eller yngre. Och jag tänker att när man är yngre och som är i skolåldern, så då har man ett sammanhang som är till exempel skolan eller någon fritidsaktivitet. Och när man är äldre så finns det träffpunkter att gå till. Men skiktet däremellan kan vara väldigt svårt om man inte är etablerad på arbetsmarknaden till exempel, eller har, känner att man har ett sammanhang. Så det är en stor utmaning. Och vi har pratat om det tidigare också, att det är viktigt att man kan få samhället hjälper till. Det finns många äldre som sitter på äldreboende och känner sig ensamma. De kanske inte har någon maka eller man kvar i livet. De kanske inte har barn, de kanske inte har barnbarn. Och att jobba för att man över de här åldersgrupperna får träffas och får knytpunkter. Och ett tips som vi pratade om, du har ju ett förslag om hur man kan göra, Madeleine, för att få de yngre och de äldre att träffas. Hur tänkte du där? Jag vet inte om det är mitt förslag, men jag vet att i Sverige pågår projekt där man har äldreboende och förskolor i samma lokaler. Förskolan är på ena sidan och äldreboende på andra, och sen har man gemensamma samlingsytor och också gemensamma aktiviteter som kan vara att man läser en bok eller man spelar ett spel. Och jag tänker att det bidrar både till att man bryter ensamheten hos de äldre, men också att man bidrar till en ökad respekt för människor sinsemellan. Jag tänker också inom ditt arbete så har du träffat på just det här skiktet människor som är mitt emellan och är ensamma. Jag jobbar som gymnasielärare också, och jag tänker man har elever fram till de går i gymnasiet. De är väldigt oroliga, kan jag säga, många gånger när gymnasietiden är slut. Man har gått 12 år i skolan, man har vetat varje dag vad man ska göra. Nu öppnar sig en ny dörr, antingen jobb, högskolestudier eller arbetslöshet. Och där kan då ensamheten smyga sig in, därför att man ska hitta nya konstellationer, man kanske ska hitta nya vänner. Och jag vet inte, Madeleine, du får rätta mig här, men jag tror att det finns många unga människor idag som sitter ensam i en lägenhet och har blivit ganska arbetslösa efter gymnasiet eller i sina unga år, och inte riktigt vet vart man tar vägen för att hitta människor att umgås med. Har du någon koll på, träffar du den typen av ungdomar och så? Det skulle jag nog säga att jag gör, för jag, i socialtjänsten så träffar man ju de som är mest utsatta kanske. Och ofta ska det vara att det är där man har funnit ett sammanhang, när man då inte har haft ett sammanhang. Man har letat sig till, man kanske har rört sig på stan och blivit uppfångad den vägen, och då är det oftast inga bra vägar som man tar. Men man blir någon, man syns och man blir någon i det sammanhanget. Den här boken, den vill ju lyfta ett problem, ett stort problem skulle jag vilja säga i Sverige, med ensamheten. Och man blir både berörd och glad av boken. Framförallt så blir man inspirerad av den här boken. Man blir inspirerad av att göra mer. Jag tänker själv när jag läser din bok, Madeleine, ja men gud vilken bra idé de kom på. Varför kommer vi inte på fler sådana bra idéer? Vad kan vi hitta på för andra idéer om man börjar liksom fundera. Och det känner jag är det bästa med din bok egentligen. För den sår ett frö hos människor. Att vad kan vi göra för att hjälpa människor som är ofrivilligt ensamma? Men sen har du också en bok på människor som tycker om att vara ensamma. Så vad är undertiteln på din bok och varför har du en sån lite förnulig undertitel? Undertiteln är Ensamhet i sällskap. Jag tänker att det är precis som du säger, det finns två olika typer av ensamhet. Det är frivillig och ofrivillig ensamhet. Och man får ju helt enkelt välja och tycka till själv. Och jag tror att om man är frivillig ensam, då har man valt det själv. Men man känner också att man har en möjlighet att tillhöra ett sammanhang om man känner behov av det. Och det är det som jag tror den stora skillnaden är. För är man ofrivillig ensam, då ser man inte de ljusglimtar att man kan bli någon i ett sammanhang. Så jag tror att det är det som är den stora skillnaden. Så även om man har valt ensamheten så vill man kanske vara ensam tillsammans med andra. Man kan vara i en lokal där man fortfarande får känna att man är lite i sin ensamhet, i sin egen bubbla, men det finns andra runt omkring. Jag tänker, jag har jobbat mycket med ungdomar som har funktionsnedsättningar, autism och andra saker. De ungdomarna vill gärna vara tillsammans med andra.
men de vill inte aktivt delta. Så det är också ensamhet i sällskap. Att man finns i ett sammanhang där man är accepterad och får vara med. Och man kanske bara sitter tyst och iakttar andra. Så jag tycker din bok är väldigt, väldigt fin, Madeleine. Den är väldigt lättläst och den innehåller så många kloka tankar. Så det är en bok jag rekommenderar faktiskt för alla att läsa. Det är en bok för alla människor. Är det någonting du känner att du vill säga, Madeleine, som en liten slutkläm här? Jag tänker att det vi kan göra som individer är att vi kan börja med att hälsa och prata med varandra även fast vi inte känner varandra. För det kan vara så att det är den enda sociala kontakten som den du möter faktiskt har den dagen. Det tänker jag. Och det är ett återkommande mantra i den här måndagen. Att visa lite medmänsklighet. Säg hej till grannen. Det räcker kanske. Man behöver kanske inte göra mer. Ge någon ett leende. Säg någonting, vad som helst. Ibland kan det rädda liv. Det kanske vi inte förstår. Men det kan vara en människa som är på gränsen till att inte vilja finnas här längre. Och så säger grannen: hej, vad kul att se dig idag. Hur är läget? Och då tänker kanske personen att ja, men nu har någon sett mig, och så kommer man in på andra tankar. Det behöver inte alltid vara så stort. Ibland är de små sakerna som gör skillnad. Jag tackar dig jättemycket, Madeleine. Jag rekommenderar alla att köpa Madeleines bok. Och hon finns kvar här en stund. Så varmt välkomna fram. Och tack för att ni lyssnade. Och tack för att du kom, Madeleine.